skillnaden tycker jag nästan. Stora skillnaden tycker jag egentligen är att det är bättre kontroll, även om det inte går så mycket långsammare. Men det tror jag har med balansen och sådär. Ja, men jag tror att det är bättre balansering. Ja, jo. Och det tror jag är det som gör att Feder-svärden blir säkrare också. Ja. Så är det lite i sidan. Ja, då tänkte man så här, det blir inte så mycket utan man kör på en bra teknik. Så jag tror att så kan man göra det. Jag tror att det är rätt. Det är jättemånga som säger att liksom glöm inte bort att det finns en nedre del på kroppen också. Ja. Fastnar så jävla högt jämt, allihop av oss. Säg inte att det växer upp. Det är så lugnt. Man gör det. Släpp svärdet bara så mycket jag är lätt. Släpp svärdet, släpp svärdet. Tapp, tapp, tapp. Gick bra? Jag fick någon parer. Jag fann bra parer. Lindar in sig själv. Är du beredd, John? Ja, den där. Den där borta. Den där borta. Den där borta. Den där borta. Det är lika bra förberedelser.
Thank you.